Skelin och Lewis. Genom takten ligger nästan rak lång för att hålla i Skelin och Lewis, men så laddad nu när startbilen släpper iväg med V75-7. Lycka till hörni, ni som har chansen på 7. Ett Skelin och Lewis säger invändigt som öppnar bra. Här kommer start katapulten nummer 7, Mr. Box, som väntat tar han om täten. Får man väl ändå säga, han är ju otroligt kvick i grupperna, Mr. Box. Galopp för nummer 6, Västerbo, Pay My Day, direkt i starten. Och jag vill tack där. Han finns där bakom genom ett Skelin och Lewis. Har möjlighet att gå ut i andra spår just nu om man vill i alla fall. Det är bakom nummer 5, Jonathan Palema, som är framme som 2. Jobbar ut i tredje spår, gör Johan Ungerfäls nummer 3 på Västpoint, som har radat upp segrarna. Samtidigt som Skelin och Lewis nu testar för att ta över tältan. 500 meters passering där med Mr. Box på en 10,3. Det är tuffa papper det, samtidigt som nummer 1 Skelin och Lewis tar över kommandot. Mr. Box som väl är kanske en allra bäst över kort distans. Idag så är det alltså en medeldistans 2140 meter. Ett Skelin och Lewis är som leder för Johnny Takter. Ett i andra spår, mitt ner till West Wing. Två i andra spår, nummer 2 Bergsons Leffe. Det är 10-åringen som får en bra resa där bakom för Stefan Persson. 3 i andra spår, mycket kapabla. Nummer 10 Windy Ways, så åker i den senaste starten. Den gången räckte avslutningen var till en andra plats. Nummer 1, Skelin och Lewis är det som leder. Kommer upp till 1000 meter passering. Bra fart, en 12,9. En 12,9 på varvet alltså. Det är verkligen så att de får vara bra nu i alla fall. Den saken är klar. De blir framme nu och Skelin och Lewis i synnerhet som har hållit det här tuffa tempo om man ska vinna det här loppet. Längre ner kommer nummer 10, Windy Ways, som är på gång med en tredje. Nu sitter Stefan Persson kvar med nummer 2, Bergsons Leffe. På gång längre ner också nummer 4, Coco Devi. Och med sig bakom nummer 8, Order by Keeper. Men väl samlade i V75 avslutningen till revolutionsfinalen med 700 meter hem. Nummer 1, Skelin och Lewis är det som leder. Fortfarande med kraften kvar. 3 West Wing finns där i andra spår. 10 Windy Ways finns där ute i tredje för Kihlström. Och med sig bakom nummer 4, Coco Devi. Nu på vägen i slutsvängen är Skelin och Lewis i tenten. 7 Mr. Box finns där invändigt. 2 Bergsons Leffe hamnar bakom en trött nummer 3 West Wing. Är det framme nummer 1, Skelin och Lewis. Kihlström ner bakom för att gjuta lite mod i nummer 10 Windy Ways, som vi ser honom göra så många gånger, Kihlström, i de där lägena. Men nu är frågan om Windy Ways kan rå på. Nummer 1, Skelin och Lewis, som leder när upploppet är kvar. Nummer 1, Skelin och Lewis har kommandot förut av nummer 10 Windy Ways, som jagade bakom, lika så gör Coco Devi. Men det är Skelin och Lewis är framme som har det här under kontroll, men nu börjar han få stumma ben. Skelin och Lewis, som närmar sig nummer 5 Jonathan Palema, det sista biten är Skelin och Lewis tröttnar ordentligt, men håller väl undan. Det blev lite svettigt där till slutet. Ja, det drog ihop sig. Nu måste linjen komma snart. Du stod ju här och smackade ganska länge. Ja, men det kändes att det kommer att komma, men det kommer från mjölksyra. Men den, som väl var så räddans över linjen för min del. Vad säger du om Skelin och Lewis insatsen då? Nej, jättefint. Han såg ut att ligga friskt på bettet hela vägen och såg ju riktigt laddad och taggad ut. Fin prestation. Det kändes ju inte egentligen någonstans om det var någon fara, förutom de sista metrarna. Nej, det gick ganska fort hela vägen. Det blev, får ju betala lite grann av 50 kvar på det. Men samtidigt så plågar han ju de andra under vägen också. Så att det, han ska gå på det här sättet tycker jag. Han är som bäst när han får löpa ut. Hur bra är Skelin och Lewis? Sandra, vad tror du? Nu är han i silverdivisionen. Ja, jag tror att han kan klättra en bra bit. Det hördes på Stig och Johansson i en intervju inför dagens uppgift. Skelin och Lewis är bättre än vad folk tror. Kan jag jämföra? Bergsons Leffe gjorde idag sin 122 start. Skelin och Lewis, han gör sin 26 start. Så han är ju väldigt försiktigt matchad. Han har ju kommit snabbt upp så här redan. Så att, Det är ju ganska härligt med trav att man kan tävla på så olika nivåer, om man säger så. Nu har de ju tjänat ungefär lika mycket pengar för de tävlar i samma klass, men att den ena har gjort 122 starter och den andra 26. Ja, det är lite skillnad. Det är verkligen. Det är lite tjusningen av vår travsport att de möts till slut på något sätt. Vad tycker du, Sandra, som har kört många hästar? Vad tycker du är det som gör Skelin och Lewis till en så bra häst? Jag tycker det är väldigt